Oh, välkomna till den här extra sändningen från oss på nyheterna. Ja, det har kommit till vår kännedom via ett pressmeddelande, va? Att alla ägg i hela världen är borta. Ja. Förutom två. Två. Vi har vår reporter på plats som ska informera om läget. Ja, tack så mycket. Här råder i det närmaste panik och stämningen är minst sagt uppeggad. Folk springer runt som yra höns. Det är med fara för livet man är här. Folk vill hitta de två äggen. Här råder en enda äggröra. Tillbaka till studion. Ja, tack ska du ha. Nu vädjar man till barnen om hjälp i jakten på de två sista äggen. Hopp.